Eurotalk Weekend presenteras av Redbet. Hjärtligt välkomna till Eurotalk Weekend, programmet som fokuserar på fyra av helgens hetaste fotbollsmatcher i de europeiska ligorna. Välkommen Noah Bachner. Tack ska du det är någonting som inte stämmer här i studion idag. Min röst? Ja, den tycker jag låter jättefin. Men jag uh, tänkte på personen som brukar sitta i den fåtöljen där. Ja, nej, precis. Det är ett kraftigt manfall uh, utav två. Så är det. Martin Åslund uh, har precis som halva Stockholm blivit däckad i influensa och vek sig här på morgonkvisten. Vilket är ganska intressant med tanke på att han har skrutit under hela säsongen om hur bra han är på att vara frisk. Ja. Uh, så missar han både i måndags och idag. Det stämmer bra det, så att det har vi lite att bugga Martin för. Även om Martin har det jobbigt nu när han är sängliggande hemma hos sig, så finns det ju alltid någon som har det värde Du vet, i mitt liv som hund, du har säkert läst filmen eller mm. läst boken, mm. så brukar ju huvudkaraktären då säga att, det är relativt, det finns ju de som har det värde Och i Åslunds kanske man kan säga att Mourinho har det värde Noah? Han ja, har ju fått sparken. eller är han befriad nu från någonting som han inte ville vara kvar i? Den ja hur frågan? ser du på det? Jag tror inte att han mådde bra i det här överhuvudtaget. Jag tror att gårdagen var någonstans en befrielse för honom. Jag tycker att man kan liksom se det på hur att han, inte bara liksom utvecklades under säsongen utan även i hans ögon någonstans. Att det här var en tränare som verkligen inte mådde bra. Och jag tror att för alla parter så var det bäst att Mourinho lämnade Chelsea till slut. Man pratar ju ofta om att Mourinhos tredje år, det brukar Martin ta upp, program, att programmet, ofta då han tappade Sitt, eller kontrollen i den klubban här, eller omklädningsrummet, det vill säga spelargruppen. Och det är mycket fokus på det, när man kollar på engelska tidningar att eh, det är har tappat och att han har sagt i någon bbc report att det finns två bad seats i, i, i gruppen och som förstör. Hur ser du på det? Å alltså, ena sidan så tycker jag att man har väldigt få tredje säsonger med Mourinho att gå på. Det är ju inte särskilt många gånger som Mourinho mm. har varit en tredje säsong i en klubb. Korrekt. En av de få gångerna, så, var väl i Real Madrid va, så var det liksom ändå helt mm. okay. Och Chelsea första vändan, fick sparken lite tidigare på hösten. Precis. Mm. Ja. Men å andra sidan, jag menar så, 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 så jag menar det, liksom, det blir ju ett bevismaterial som är lite för liksom, futtigt för mig för att kunna säga att det här är en tredje säsongsgrej med Mourinho. Eh, å andra sidan så sa han själv exakt samma sak när han lämnade Real Madrid. Att det var, eh, han var förrådd av spelartruppen. Spelarna liksom har gjort det här och det här mot mig. Och då var så, det mycket Casillas fokus på... Precis. Mm. Eh, och den här gången så har han inte namngivit ännu. Men vi kan ju tänka oss att, om jag skulle tippa så tror jag att till exempel Lego Costa kommer vara den första som går ut och nu börjar prata illa om Mourinho. Mm. Eh, så han gillar ju att kunna peka på sina syndabockar när han väl lämnar en klubb. Eh, och, och gärna liksom skjuta ifrån sig då ansvaret för varför saker och ting har gått som det har gått. Mm. De förlorade mot Leicester i måndags, serieledarna, då han sa att han är förrad av ett par spelare. Och det är, ska tydligen vara det som fick styrelsen att Ja jag tycker att det han sa efter den matchen det brukar ju vara någonstans signalementet för att det här är ju någonting som är på väg att helt och, Vilket det också gjorde. Eh, jag tycker även att Chelseas insats i den matchen var ganska signifikativ för hur mm. saker och ting har funkat den här hösten. Så att eh, överhuvudtaget så, så det kändes det som liksom, det var kanske var dags för det här nu för det har varit för många dippar. Varje gång Chelsea har visat en liten tendens att kanske vara på väg uppåt igen så har ju det hela liksom, eh, dragits tillbaka i det här ängsliga, jobbiga, dåliga eh, som, som ändå har kantat deras höst. Och eh, innan vi lägger Chelsea och Mourinho åt handlingarna för den här eh, veckan. Eh, Hiddink, Gus, Holländaren, spekuleras om att ska ta över fram till sommaren då. Eh. Vad säger de om det alternativet? har de varit där förut i samma situation. Inte särskilt förvånande. Jag tror att de precis som många andra klubbar i Europa väntar på att de här dominobrickorna på tränarmarknaden ska liksom se hur de faller ut. Vi har ett gäng tränare som ska byta klubb och som ska säga ja eller nej till sin nuvarande arbetsgivare under det kommande året. De två som liksom framstår som naturliga alternativ för Chelsea är väl Diego Simeone och Antonio Conte i mina ögon. Där det känns som att det är rimliga alternativ och det är alternativ som de borde gå för. Skidding tills dess, ja det är ju en lysande lösning mm. eh, för Chelsea i och med att man inte kommer vilja utse någon liksom permanent efterträdare här och nu. Och Pep då? Ja det är ju den brickan som måste falla ut. För att eh, om han har bestämt sig redan, då är det bara att gå på de andra. Om han mm. inte har bestämt sig så är det bara att gå för honom. Mm. Abramovic älskar att vinna. Eh, så Abramovic kommer ju göra allt han kan för att knäppa Manchester City på näsan mm. i kampen om Pep till exempel. Så att jag tror att när, Pep, när vi väl får mer klarhet i Peps framtid, eh, vilket det lär ju hända, han är ju den utlösande faktorn här ska jag säga. Intressant, vi får se om Pep väljer London eller Manchester. Eh, vi går till veckans första match. Och helgens första match som inte upp spelas på Goodison Park i Liverpool, Everton som tar emot Leicester. Och apropå tränarbrickor, det var många som var skeptiska i somras när Claudio Ranieri tog över Leicester. Och nu leder man serien inför julhelgens match och nyårshelgens match. Vem kunde tro det? Ja, jag har ju sagt hela tiden att Leicester kommer vinna Premier League med Rangieri. Har du sagt det? Nej det har jag absolut inte. Mm. Eh, nej men de, har ju, de gick ju först efter Martin O'Neill vilket är ganska intressant med tanke på svenskt ögonsätt. Då, att, mm. eh, det var ju deras huvudmål huvud liksom i somras och sen så blev Rangieri det uppenbara efteråt. Och, man kan ju tillskriva i hur mycket man vill eller hur lite man vill av det här men det är ju någonting som har klickat både vad gäller värvningarna och eh, tränarval till Leicester på ett sätt som, jag kan inte påminna mig om ett lag som har imponerat så här mycket över förväntningarna riktigt i, i Premier League på många, många år. Eh, vi kan liksom sätta Leicester i samma fack som de lagen som har varit uppe och liksom brottats högst upp, eh, i, typ som Southampton i fjol och, och lite andra lag, men det är inget lag som har liksom på det här sättet förlorat en match efter snart halva säsongen. Mm. Leicesters form sträcker sig tillbaka till, eh, vad är det, tio omgångar in på förra säsongen till och med. Mm. De är liksom Englands bästa lag över snart en hel säsong. Mm. Eh, och eh, vad som ska hända och var det här ska sluta? Ja, vi måste nästan börja prata om Leicester. Jag menar inte bara i termer av utmanare om Champions League-platsen. Utan vi måste nästan börja prata om Leicester att, så här, om det här inte upphör ganska snart och ganska mm. abrupt på ett sätt som vi förhoppas för Lester skulle att det inte gör. Mm. Eh, så är det här ett lag som kommer att vara med och slåss väldigt, väldigt länge. Så till exempel, klarar de, gör de bra jul och nyårshelg här med lite tätt som det brukar vara i England? Är de det en match mindre än vanligtvis den här vintern? Tror du att de är en contender och ligan då? Det krävs nog att de visar kanske en nivå till för mm. att vi ska kunna kalla dem för det. Och nu har de ju ett väldigt svårt spelschema mm. de närmaste omgångarna. Det ska vi komma ihåg också. De klarade av ja, det första testet där då med Chelsea galant. Men det är också lite orättvist att bedöma Leicesters säsong mot vad som händer de kommande fyra omgångarna. Tycker jag. För att, det är ett lag som verkar gjutas liksom ihop bättre och, bättre och bättre och bättre. och Varje gång vi tror att de ska falla så blir de bättre. Så Att, att vinna ligan krävs nog att de visar på liksom, liksom en dimension till i sitt spel skulle mm. jag säga. Och Man har ju pratat mycket om de två anfallarna som mm. gör stunder och braksuccé. Mm. Och Vardy gjorde ju mål igen här då efter tagit ledigt eh, mot Swansea när Mares gjorde hattrick istället. Han tog ju inte ledigt, han gjorde ju inte mål där eh, Vad säger man om den här killen då? Ja men de har ju en väldigt utsträckt spelidé Lester eh, som eh, går ut mycket på kontra på ytor där Vardy är suverän. Jag menar, och det finns ju många lag som har den spelidén så det är inte att ta ifrån honom någonting. Det är mm. ju en briljant liksom form för att exekvera allt det här för är just nu. Sen tycker jag att eh, Riyad Mahrez av de två är den mm. som är eh, liksom er bäst eh, helt enkelt. har mest fotboll i sig? Ja säga. och den som över tid kommer hålla också. Jag tycker att man ser på det att det här är en spelare med helt Bisarrt självförtroende för närvarande, det ja, har Mares också. Mm. Eh, men där liksom hans framgång på plan just nu beror väldigt mycket på det faktum att han är så pass liksom, inne i det. Mm. Med Mars så är det en talang som har förvaltats på ett sätt som eh, håller på att bli någonting alldeles underbart för Leicesters del. Och som, för Mars del också, som kommer leda Mars någonstans, någonstans i fotbollen så småningom. Mm. Det är en spelare som vi kommer se på mycket högre nivå. Eh, mot Chelsea så var Mars den som i mitt tycke var skillnaden mellan lagen. Eh, Mars har varit i väldigt många matcher i år. Han är den som är många gånger i hjärnan bakom Vardys mål också. Så att, eh, I honom så har de en, en guldklimp som de säger att de inte ska sälja i januari nu. Nej, det finns och, inget pris på varken honom eller Vardy sa väl Ranieri efter Chelsea-matchen? Exakt, Chelsea och eh, i mitt tycke så är det ju helt liksom, givet att de måste ju få göra klart det här på något sätt. Så att eh, mm. de ska man göra bokslut på det här lästet som vi ser i år som förmodligen inte kommer finnas nästa år. Då det klart att Mares och, och Vardy båda två ska finnas med säsongen ut. Mm. Och Ranieri plussar mycket för bollvinna mittfältaren, Kanté också som eh, jobbar på i skymunden. Som är fantastiskt scoutad, eh, som ju, eller de som såg honom i, i Franska Ligan förra året, inte alls var så här bra. Ja. Utan eh, han har fått en till, eh, också fått utväxling på saker och ting. Så att Ranieri får ju beröm där också. Mm. Eh, och jag menar, Drinkwater gillar de att hylla i England för att han är vit. Så att man, mm. man ska lyfta fram deras, de spelar typ på liksom, kan te för mig eh, den tredje pusselbiten i det här. Underbart efternamn, Drinkwater faktiskt. Eh, Everton då, hade man på i eller hade inte på i mitten, eh, stabilt lag som kanske skulle haft någon poäng mer än vad de har tagit? Och som blir bättre, eh, som dessutom har fått igång eh, det som vi ser där på, på sidan som står och kramas. Ja, fortfarande på lån från Barcelona. som har köpt den, ja. Ja. Mm. Eh, Och eh, hade en jobbig säsong i Sevilla i fjol, eh, har fått eh, tillbaka samma form som han visade egentligen under Roberto Martinez när han var på lån i Everton 2013-14. Vi som såg honom då tycker jag att han förstod inte vad som hände i Sevilla sen för att han såg ut att vara en fullfjädrad mm. liksom, eh, spansk eventuell landslagsman. Eh, De Lofeo i år har börjat trögt, eh, hade svårt att få liksom, ordning på fötterna egentligen. Eh, men under säsongens gång nu utvecklats till att bli en av Premier Leagues absolut formstarkaste mittfältare också. Mm. Eh, och den, en av de stora liksom, anledningarna till att jag tycker att Lukaku eh, nu har, har eh, hittat, eh, vad ska man säga, formen. hittat rätt, hittat mm. formen. Eh, en annan, förutom Zlatan Ibrahimovic, en annan Mino Raiola-klient. Som kommer att mötas i EM nästa sommar och som väl har ett mål 7-8 matcher i rad, vad det nu är. Mm. Eh, så Everton har ett gäng formstarka spelare dessutom en centrallinje som man kommer kunna bygga laget runt under lång tid framöver med Barkley, Stones och Lukaku. Mm. Och att, Stones är ju tillbaka nu också. Stones är tillbaka och var jag menar han, det, det är få mittbackar i PM League som jag tycker lika ger intrycket av att vara lika begåvad mm. begåvade som John Stones. Eh, så att, Jag tror att Everton, mitt en lag nu, men de kommer nog att klättra ganska ordentligt under säsongen. Mm. Eh, och de har en högsta nivå som väldigt få lag i ligan kommer upp till. Mm. Och hur har du tänkt spelmässigt här då? Spännande match alltså? Verkligen, en mm. bra match. Mm. Eh, synd att den inte visas på tv. Eh, utan att Chelsea visar istället, trots det som hänt. Här Huvudmatchen där blir Chelsea. Ja, okay. precis. Eh, nej men eh, Everton är ganska öppna. Eh, vi har sett det flera gånger den här säsongen. Eh, de har en, liksom, en, vad ska man säga, grundläggande anfallsfilosofi som ändå genomsyrar hela laget. Och där. Mm. där man hela tiden går för det ganska mycket. Eh, och Leicester har ju varit High Chaparral nästan varje match. Mm. Så att mitt spel blev enkelt, det blev över 2,5 mål i den här matchen. Eh, mm. Därför att eh, jag har svårt att se det här sluta under, under någonting sånt. Och du har tagit fram ett specialspel här också? Det har jag också gjort. Mm. Och det är ju att Elofeo eh, som är i, i så pass bra form gör minst två assist för Everton som kommer göra minst två mål. Underbart, då går vi vidare till nästa match. Det är ett hett derby Andalusien mellan Betis och Sevilla klassiska sevilla derbytal alltså som är Real Betis och Sevilla. Joaquins Real Betis mot Reyes Sevilla, de två stora ikonerna i, i det här lagen. Och vi börjar med Sevilla, de gnetar på där, de har några pengar upp till platsen, Champions League-plats. Och hur ser du på det, har de en chans att ta den i slutändan och gå förbi Celta Vigo eller Real. Ja du tycker jag de har, jag tycker till och med att man kan hålla dem som favorit i, den, i mm. det racet. för det är laget med mest kvalitet och bredast trupp som kommer hålla bäst i längden skulle jag tro. De lagen som jagar fjärdeplatsen i Spanien. Det mm. mm. eh, ska sägas att Celta Vigo liksom visar inga tecken på att vika sig överhuvudtaget i, i, i det racet. Nej, och vann i kuppen också i veckan. Ja precis, och de, de har ju liksom en väldigt positiv trend om man går tillbaka ett och ett halvt år. Så att det är ju inte heller bara ett lag som är, har en formtopp. Det då. har inte bara med John Guidetti samkomst att göra vill det du har säga? har faktiskt inte. inte bara och då dag, jobbar du ändå, ändå på en kvällstidning? Som gärna hävdar det. <laughs> eh, Nej men eh, Sevillas, som vi varit inne på många gånger i det här programmet, tror jag, liksom, det är ju en, en spelartrupp som eh, har fått se en hel del eh, uppdateringar och förändringar inför den här säsongen. Och det var ju alltid så att det skulle ta tid för eh, Mre att få det här att rimma. Och det börjar väl kanske göra nu, på, lite mer än vad det gjorde i början på mm. säsongen. De börjar ta fler och fler segrar med mer och mer frekvens. och Jag tror någonstans att segern mot Real Madrid, eh, som var ganska eh, vad ska man säga, betydande i deras ja. säsong eh, blir en, en väldigt viktig brytpunkt för, för det här mm. laget. Sevilla har ju känt som en fantastisk plantskola, vi snackar Navas, eh, Reyes, Sergio Ramos och så vidare. Eh, är man lika bra på att få fram egna unga spelare som man var för tio år sedan? Det ser vi väl kanske inte just nu, mm. eh, inte på samma sätt som då i alla fall. Det glöms ju ofta bort att Sevilla var det och att de, den här traditionen som känns lite modern med dem i som Europa League-vinnare, den går ju mm. också långt tillbaka. Vi minns ju en, en final till exempel 2004 mot Middlesbrough där Dani Alves någonstans Just det. göt sin plats som Europas bästa högerback och var bäst mm. på planen. Um, så att nej, jag skulle väl inte riktigt tycka att det här laget påminner om det. Men det är ju också ett främligt fotbollsklimat. i Spanien med mer pengar, mm. där det ställs andra krav på lagen. Där Sevilla helt enkelt behöver gå mer utomlands för att få hålla takten med de andra lagen i toppen. Så att man kan inte förlita sig på samma sätt som, som tidigare på, på sin egen Egen mm. produktion. Tänk att Middlesbrough spelade final 2004. Under Steve Europa. McLaren. Det glömmer man ibland. Joaquin är tillbaka i till sitt kära Real Betis, mm. eh, som man älskar. Reyes sägs ju ha Sevillas klubbmärke i botten av sin swimmingpool hemma också. Eh, för att visa sin kärlek till klubben. Joaquin klubbet. har, var då någonstans? Ja det vet jag inte. Han kanske har... I vasken? Ja det vet man inte. Men det här brukar vara väldigt heta matcher och Real Betis eh, brukar ha det lite, ja de skulle kanske behöva en seger här. Ja, de är ju ett ganska målsnålt gäng, Rabetis. Och mm. de har ju eh, hankat sig fram till en elfte plats nu, nu jag i ligan. Mm. Eh, och eh, <kör> Den här, här säsongen känns ju som att den är på väg och liksom för, för vissa lag så har platsen som ändå finns där och och någonstans där uppe, Eh, blivit en eh, lite liksom story den här säsongen. Jag skulle säga att både för Celta Vigo och, och inte bara dem utan även Villarreal och några lag där under ja. se, ser ändå det här som en möjlighet. Mm. Betis tillhör inte de lagen utan de är nog snarare ett lag som är mer måna om att rycka undan från botten här i, i, i spanska ligan. Mm. Och målsnålt, det är bara en spelare som gör mål i princip i laget. Ja det är Castro, eh, Robin Castro, och eh, mm. som eh, sin ålder till trots fortsätter bära det här lagets målskytte ganska mycket. Ja. Han, var, eh. han var 23 när Middlesbrough spelade final 04. Och då blir precis. han alltså 34 då? då? Ja, du är 34 nu. Det ja. stämmer. Eh, ja precis, nej men det är, det är, av någon anledning verkar han som gör alla mål nästan i, i Real mm. Betis. Trots Joaquins återkomst då. Så att, eh, Ska de ha någon chans i så är det en spelare av hans eh, vana som måste kliva fram. Och vad är ditt spel här Noah? Eh, ja, just med tanke på att Betis har både hemmaplan och eh, den här säsongen tycks väldigt måna om att inte varken släppa in eller göra några mål. Så har jag hållit det här till under två och ett halvt mål. Mm. Och här har jag tagit fram ett specialspel. Så... Vi har ett specialspel på varje match. I vanliga fall tar ju Noah fram två specialspel och Martin två. Och här har jag varit lite sådär... Jag kör lite kommersiellt då att antingen Joaquin eller Reyes gör mål. Någon av de här två ikonerna sådär. Det, det låter låt som ett spel lite fegt. Ja, kanske blivit lite påverkad av Martin, det vet man inte. Vi flyttar över till söndagen och nästa fight som också är i Spanien. Och det är Real Madrid mot Rayo Vallecano, Lite Madrid, eller det är Madrid-derby, man glömmer ofta bort att Raíe Vallecano är ett Madrid-lag. Mm. Ett litet sådant. Som inte heter Madrid, lätt ja. att glömma. Det är en sak att göra 8 mål mot Malmö, mm. sen åker man till Villarreal och gör noll mål, man har knappt ett avslut på mål till och med. Ett, man hade faktiskt ett, tror jag. Mm. Och det är inte riktigt så... Vi känner igen Real Madrid som ska vara ett anfallande lag som spelar positiv fotboll och går mycket på avslut och så vidare. Eh, och under luppen är ju då naturligtvis tränare Benites mm. ifrågasatt av väldigt, väldigt många när han blev utnämnd då då, i somras och eh, innan det blev klart att han skulle ta över Noah så var det flera spelare som gick ut offentligt och sa att man ville ha kvar Ancelotti. Bland annat Cristiano Ronaldo som ju ändå är lagets storstjärna och ganska viktig om man tittar till hur oerhört många mål han har gjort och så vidare. Vad är Benites status idag eh, Noah? vad känner du? <hör> Men det är inte bara då Ronaldo sa det här utan det har ju varit nu senaste veckorna någonting som har återkommit att både Toni Kroos, Cristiano Ronaldo, mm. Jorge Valdano Ramos. Sagt, Ramos har varit ute och pratat om mycket om Ancelotti och, och oh. mer eller mindre kritiserat vad som pågår i Madrid just nu. Mm. Och, eh, det här var ju någonstans översminkat det som hände med Benitez Han var ju aldrig riktigt eh, den tränare som många förväntade sig skulle ta över efter Ancelotti. Det kändes som att det var en nedåtgående trend, liksom en spiral på ett åt fel håll. Och när han fick jobbet i Real Madrid så var det många som höjde på ögonbrynen. Det som har sen dess, vad ska man säga, utvecklat sig i Real Madrid. Det har ju varit att ett spel som känns ganska åtstramat och steriliserat i jämfört med vad vi har vant oss vid att se Real Madrid vid. Och mm. Under lång tid så märktes det inte på resultaten men sen så plötsligt så började man även förlora matcher. Och som du säger, mot Villarreal förra helgen kändes det som en total Benites-lagad liksom, dålig måltid mm. alltihopa. Eh, laget hade ett skott på mål, man slog 44 inlägg vilket ju för mig är en indikation på att man saknar en plan för hur man ska anfalla här. Ja. Man bombar in bollar i boxen. jag menar det är har inget lag som är vana att slå inlägg. Benzema är ingen forward som liksom står där och väntar på... Och det är ett inlägg flicken. varannan minut. Det är ett inlägg varannan minut och i slutet av matchen spelade Gareth Bale symboliskt nog vänsterback. Vilket Men ville inte riktigt flytta ner när Det har varit mycket eftersnack om det i Spanien att ja. han inte riktigt ville lyssna på Benitez taktiska order där. Sen är det väl olika versioner naturligtvis. Ja. Nej, och Jag tror att det är ett, ett uttryck för vad som är på väg att hända i det här laget. Mm. Eh, alltså, jag tror att det finns någon typ av vad ska man säga, bubbla med revolt mot honom, eh, mm. både från supportrar och från spelare. Så att, eh, det, här, det här kommer nog kantra så småningom tror jag. Och också extra märkligt med förlusten mot Villareal är då att man hade ju chansen att ta in poäng på Barcelona. Mm som kryssade efter en 2 ledning hemma mot Deporva. Och då har ju Real Madrid för att göra det också när ja. det väl öppnar sig en möjlighet. Nu var det mm. istället Atletico Madrid som deras värsta rival som tog den chansen. Det blir ännu mer mm. målande för vad som är på väg att hända. Och Ray Vallecano spelare måste ju känna sig väldigt upphetsade inför den här matchen. Bernabeu, Real i kris. De här klassiska tröjorna som även Perus landslag har. Inte just de, men det här klassiska röda strecket. Hur ska de, mycket, hur ska de ta sig an den här matchen? För det här är inget dåligt lag, det finns potential. Ja, de borde ju komma hit fyllda av liksom förhoppningar om att kunna ta med sig någonting, mm. alltså, tycker jag, tycker med tanke på vad som hänt Real Madrid. Å andra sidan så kommer ju Röva från en form svacka eh, till den här matchen som är heter duga. De har ju en, en bedrövlig form och ligger mm. där de ligger i tabellen av en anledning. De är ju liksom, tycker jag, en av de just nu ser ut att vara ett lag i, i, i spanska ligan som är mest troliga att åka ur när vi gör bokslut på den här säsongen. Mm. Eh, eh, men däremot så, så måste de ju någonstans försöka se Real Madrids svagheter här och det faktum att de möter ett bräckligt i Real Madrid och vågar gå för det. För det tror jag är det som till exempel Malmö gjorde fel. Att man stod och väntade och bad om det lite grann. Jag tror att ett lag som åker till Bernabeu i det här skedet av Real Madrid säsong och, och skrämmer Real Madrid ännu mer. För de är, det är liksom ett spelarmaterial som är lite oroliga över vad som är på väg att hända och som inte vet om de överhuvudtaget liksom... Ska vi köra en Benito och försöka vända det här eller ska vi verkligen låta det här komma på oss med full fart? Eh, jag tror att kan och har chans att ta poäng här om det är så att de <kling> Att de vågar gå för. Mm. Och vad blir ditt spel här då? Ja, mitt spel är inte riktigt att vi är, vad jag kan och våga gå för här utan jag tror mm. att de, har, de kommer liksom komma hit skraja av den senaste tidens resultat. De har ju fortfarande ett gäng förluster på raken nu och haft svårt att göra mål. Så att mitt spel är att Real Madrid vinner mot noll här. Okej, okay. och du har ett specialspel här också va? Det har jag. Och det är att e, Kanin Benzema e, minst två mål. För att någonstans mm. är det han som <här> har mest bevisat det här Real laget just nu med tanke på vad som pågår vid sidan av planen. Mm. E, att e, han höjer sig ett snäpp och gör två mål. De får väl intala Real att Malmö FF de möter igen så kanske det blir målkalas. Ja, de får försöka projicera Oscar Lewickis frisyr på någon av mittfältarna. Ja, vi får se. Vi går till helgens sista match som äger rum i Italien. <här> Internationale mot Lazio, jag känner mig så ball när jag får säga internationell. Varför då? Jag vet inte. Försöker du imponera på Borrell Han är inte här. Nej, men dels så heter ju klubben faktiskt så. Ja, men det låter som att du, ditt uttal det är det. <laughs> <laughs> nej, nej jag försöker inte imponera. Eh, Inter mot Lazio, Milan mot Rom. Och Inter eh, leder ju serien, färdiga, eller klarar som vintermästare också. De är det, och jag tycker att de får lite för lite uppmärksamhet emellanåt här. I synnerhet i vårt måndagsprogram, där Inter ju faktiskt har gjort en strålande höst och där vi har sett en typ av Mancini-renässans skulle jag säga, där hans sätt att leda det här laget har motbevisat många belackare. De För det har... har varit mycket belackare mot Mancini? Här. Ja, och förståeligt nog, jag menar det är klart att det finns en, liksom en misstanke mot honom efter vad han gjorde det med ett fantastiskt med Manchester City. Det var ofta ganska oinspirerande att titta på. Och sen Fast de vann ju ligan ett år. De ligan blivit, ett ja. år, men det var mm. mer Det och mer i mitt tycke på grund av att andra lag var dåliga. Eh, och eh, han var tvungen att, att liksom då ta flykten till, till Galatasaray och, och Turkiet efteråt. Och det, mm. För många ju, ger ju ett intryck av att det här är en tränare på, på väg åt fel håll. Mm. När nu kommer tillbaka till Italien så finns det kanske ett intryck av att det här är en tränare som, så, tränare som, som inte är eh, det han utgav sig för att vara för ett antal år sedan. Han en ärvade, bluff. När han ärvde ett Inter som handlade om någonting helt annat. Mm. Ja, inte bluff men, men liksom eh, inte så bra som det kanske förmodades att ha. Eh, det han har gjort här med Inter nu tycker jag är väldigt imponerande. De har ju mm. inte bara tagit de här liksom eh, då tjatiga 1-0 segrarna där som det tjatas som med Inter ja. 1.0. Att de alltid vinner med 1-0. Utan på slutet att anfalla mycket mer också. Och jag är i synnerhet ganska imponerad av hans hantering av Icardi. Som ju har varit en väldigt viktig symbol i det här Inter men ändå vågat bänka honom för att få igång honom i form och, och mot Udinese senast så var han ju liksom helt obeveklig eh, mm. igen och ser ut att vara på väg tillbaka mot, mot någon typ av, eh, vad ska man säga, betydande eh, mål, målform för att han inte ska fortsätta ta sina segrar för de behöver att anfallarna funkar. Och eh, han har responderat bra på de här petningarna i Cardi tycker du? Kommer ut som en bättre spelare? Jag tycker, jag, jag såg eh, någonstans Mancini hantering av honom i det här som en mm. liksom från en tränare för att Ibland behöver du bänka spelare eh, i mitt tycke lite, vad ska man säga. Eh, För att trigga dem? Ja, lite innan formen totalt dippar. Mm. Eh, och eh, jag tycker att han, han såg en tendens i Gardies spel kanske som gjorde att han mm. tog ut honom i laget. Och Gardie har ju kopplats ihop med en januariövergång till Liverpool bland annat. Det är mycket rykten den här tiden på året vad det gäller klubbyten och så. Man kanske kan ta de flesta med nypa salt. Men ser du någon anledning till att det inte skulle släppa honom mitt i säsongen? Egentligen inte. Ehm, och det här är väl av de ryktena som jag skulle ta med en grävskopa salt snarare än en nypa. Ehm. Jag, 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 tog un jag, jag underdrev lite. Du vet vad jag tycker om Silly journalistiken Jag väl, Förutom att du älskar ryktena om Slätan till England. Ehm, <laughs> nej men, ehm, nej, just Cardi har jag svårt att se att det inte liksom spräcker det här spelarmaterialet särskilt mm. mycket i januari överhuvudtaget om man inte liksom gör det med någonting mm. nytt. Eh, I synnerhet så, är, vi ska prata om framgångsfaktorerna i här laget, så är mm. mittbacksparet omöjligt att undvika i Miranda och eh, Morio. Mm. Miranda har ju fått jättemycket beröm, och lite som en renässans. Eh. rättvis beröm. Eh, ja. de har ju Juventus backlinje kanske är kanske den bästa i den här ligan, men Inters mittbackspar i en fyrbackslinje är ju fortfarande något Oerhört måste jag säga. Och det här är väl Marcelo Brozovic som har gjort ett par riktiga fina baljer här på slutet också defensiv i mittfältet. Ja Inter har blivit någon typ av kroatisk hubb känns det som mm. de senaste åren. Eller balkan -hubb, om inte annat. Ja just det Kovacic stack ju i somras. Ja. Men du har ju Jovetic från Montenegro, Handanovic från Slovenien i målet. Och Brozovic och även Ivan Perisic från Kroatien nu. Just det, som, som kom händer. från Wolfsburg ja. ja. Så att det, det finns... Äh, och Lajic ska vi inte heller glömma om vi ändå ska hålla på på det här Exakt. Spåret, ja. exakt. Vi kan ju nämna fler om du vill. Nej det tycker jag det får räcka nu. Det får räcka nu. Eh, och Lazio då, lite besvikelse den här säsongen, inte lika högt upp i tabellen som man brukar vara. Spekulation om tränare Piolis framtid också. Mm. Vad tror du om den? Ja, nej, men Lazio, jag tycker att Lazio hade ett ganska svårt sommarfönster. där Det handlade mycket för dem om att liksom behålla spelarna som gjorde det så bra i fjol. Mm. Och det här är ett ganska vanligt fenomen för mig. Att man, eh, när man kommer högt upp landar högt upp i en liga, att man försöker av, liksom för, med all kraft behålla spelarmaterialet snarare än att addera till det. och vad, Risken med det är också att man faller lite på det. att inte Står man stilla så går man bakåt. Mm. Eh, och Jag tycker att det jag ser i Lazio nu är ju ett lag som kanske just fallit offer för precis det här. Um, det saknas nya influenser, det saknas liksom någonting som jackar upp det här ett snäpp till för att de skulle kunna bibehålla nivån. För att CDA går ju framåt också. Mm. Uh, och um, jag menar, de har haft prestationer i veckan. Det här med deras målvakt som sträckte sig och sen som var de tvungna att byta mål och släppte in mål på slutet. Här. Så att det, de har, de, uh, det är klassiskt oflyt. Ja, och det känns talande för vad som, är, liksom vad som mm. händer här just nu. Det finns någonting som inte riktigt klickar, att, uh, men Men uh, Samtidigt så är det inget dåligt lag att höra att med. Man ska heller inte underskatta dem liksom när de kommer till, till San Siro här nu. Och vad blir ditt spel här, Inter mot Lazio? Söndagsmatch på kvällen. Ja det är faktiskt över 2,5 mål, vilket kan tyckas konstigt. Inter har ju för att hålla nollan, men Inter har samtidigt gått på lite mer oresonlig offensiv när saker och ting har funkat på sitt Så jag tror mm. att Inter kommer göra sak av det här liksom ganska enkelt. De kommer suga upp Lazios press och, och helt enkelt straffa dem ganska tidigt i matchen. Mm. Och eh, om vi pratar matchbild då så kommer det nog innebära att de får ganska mycket ytor och kontra på. Och det jag såg vi inte förra veckan är ett lag som är kapabelt att kapitalisera på den typen av matchbilder. Mm. Så att, eh, över två och ett halvt mål. Och det innebär då att då ska vi ha lite målskyttar också? Man ska ju det. Så då tar jag fram ett specialspel som innebär då att Jovetic, Stefan, Montenegrins landslagsman, eh, som ju för övrigt kom från city. Mm. Uh, Befriades ur deras bänkklor där. Ja, han var inte så glad i Pellegrini när han inte blev anmäld till Champions League-truppen. Det är många spelare som är inte är så glada i Pellegrini just nu skulle jag tro. <laughs> det är mycket möjligt, men vi sätter en slant på att Jovetic gör mål för Inter. Och det var allt för den här veckan. Tack så du Noah. Tack själv. Vi är tillbaks nästa vecka med en Boxing Day Special. Det är ju full omgång på Anna dag, jul, en lördag 26 i England och det snackar vi upp nästa vecka. På återseende. )